Hej Jose, du är volontär här i KK. Jajamän. Skulle inte du kunna berätta lite om er, vad heter det, alltså hur, när ni började och hur det började? Hur det började var ju, ja, jag har ju gått på kickmatch på förr, om man säger. Så att jag har varit mycket på hockey, fast jag har inte varit volontär. Nej. Men det är nog, vad ska jag säga, 5 år sedan. Ja. Och det var goda vänner till oss som frågade om vi hade tid och möjlighet och lust. Ja. Och då svarade vi ja! Men det blev alltså, ni båda började samtidigt? Nej, jag kom in lite efter 3 år jag har varit med. Ja. Ja, ungefär. Och du trivs också? Ja, jättebra. Man lever ju med det här. Ja. Så att tabeller och bloggar och fram och tillbaka. Så att det är en stor del av livet faktiskt idag i KK. Så är det. Men har ni någon koppling till KK eller alltså ishockey sen tidigare? Eller är det bara ett nyfunnet intresse som har kommit som har gjort att ni är väldigt engagerade? Nyfunnet intresse. Vi har inga barn som har spelat eller så vi har inte varit engagerade med barnen eller så. Vi gillar ju sport. Bandy har jag spelat så att jag har ju varit på is kan man säga så. Men det är ju bollar istället. Jo, men det är ju snarlikt i varje fall. Ja, det är det. Hur skulle ni vilja summera säsongen så här långt? Alltså, kunde ni tänka er den här situationen som vi är i nu? Inte alls. Det är en fantastisk grej. Och eftersom jag själv jobbar i ett företag som anknyter till Västerås så är det ju både pika och fram och tillbaka. Så att vi är ställt oss i hockey både på jobbet och fritiden och allt. Ja. Och det kan ju bli en rätt angenäm finalresa. Absolut. Då får vi hoppas att vi landar i finalen och just med Vic då, så kan det bli extra krydda på fikarästerna. Ja, det var säkert. Nu när vi är i alla fall garanterade någon typ av kvalspel av något slag, antingen i fortsättningsserien eller i finalmatcherna. Hur tror ni det här kommer att sluta? Ja, jag vågar inte gissa. Nej, men vi har ju överraskat hela tiden, så jag tror att någon sa det är bara 3 eller med den här matchen och AIK eller Södertälje borta så är det ju egentligen bara 3 matcher kvar till. Mm. Så att visst, vi kan gå hela vägen. Mm. Sen är det väl nästa vi kör med sen arena och allting och sånt och spela som det snackas mycket om ska fly oss eller så. Så ja, det är mycket som väger in. Men det kanske blir något speciellt om man har fått vara med och ta upp, kanske det finns en koppling som man vill stanna kvar. Självklart, ja, självklart. Ja. Tack så jättemycket för ert engagemang och hoppas ni fortsätter många år till. Ja, tack. Tack. Tack.